finnas flera, va? Ja, där det. Finns det en, va? Ja, ja. Högan, lågan, kärringen och plågan. Jaha, ja, tack, tack. Från Visby till Kalmar. Vi befinner oss mitt emellan Gotland och Öland. Vad är du hette nu? Björn heter jag. Björn. Ja. Ljungman. Ljungman, ja. Du heter Jansson också, eller? Nej. Inte Ljungman. Ljungman, Björn, Slodin blir det väl. Aha. Ja. Okay. Thank you.
Just the memories of the lips of you.